Hej hej! Det här är del två i föreläsningsserien om revolutionernas tid och i den här presentationen ska vi gå igenom det som utgör lite grann bakgrunden till revolutionernas tid. Och det i sig utgörs av någonting som också brukar kallas för revolution, nämligen den naturvetenskapliga revolutionen och dess följdeffekter på det europeiska samhället som brukar betecknas som upplysningen. Och det kan sägas också att begreppet upplysning är ett sånt som också har kommit att tillämpas på andra kulturer och civilisationer än just den europeiska. Så det kan ju nämnas i sammanhanget att här är det just den europeiska upplysningen som avses. För att förstå, i alla fall i stora drag, vad den här naturvetenskapliga revolutionen handlar om så är det en fördel om vi har någon slags idé om hur man traditionellt såg på saker och ting i Europa. Och här får vi då det traditionella tänkandet. Före 1700-talet och väldigt präglat av den dominerande religionen i Europa. Framförallt då kristendom, i synnerhet den katolska versionen av kristendom. Så här har vi den världsbild som väldigt mycket utvecklas under medeltiden. Och det här tänkandet, det var religiöst präglat. Det bestod av några olika delar. Det ena var det som brukar kallas för en geocentrisk världsbild. Och det är det vi ser illustrerat här på den här bilden. Geocentrisk betyder jorden i mitten. Och det är precis vad den här bilden visar i mitten av den här bilden av universum. Så har vi jorden. Och så runt om jorden så finns en hel del annat, bland annat då de olika planeterna inklusive solen som man då tänkte sig kretsade runt jorden. Det här kallas för den traditionella geocentriska världsbilden. Det var så man uppfattade och förstod världen runt omkring jorden. Man kan lägga märke till den här som en liten detalj att redan under medeltiden så visste i alla fall lärda människor att jorden var rund. Det är Ibland ett vanligt missförstånd att man tror att eh, människor förr trodde att jorden var platt men eh, så var det inte. Det kan vara en helt annan femma utanför så att säga de lärdas kvarter ifall man Frågade någon vanlig bybo som kanske inte hade rört sig så mycket utanför sitt lokalområde så kanske de trodde att jorden var platt. Absolut, det är möjligt, men de lärda och kunniga visste redan under medeltiden att jorden var rund. Det går faktiskt tillbaka till antiken, den grekiska antiken. En annan aspekt av det här traditionella tänkandet var också att världsbilden var antropocentrisk, alltså människocentrerad. I kristendomen, liksom i de allra flesta religioner, så anses människan vara speciell, ha en särskild relation till gud eller gudarna och ofta uppfattas som en slags, ja, Härskare över jorden. Det är bland annat så det beskrivs i bibeln att allt annat på jorden finns till för människans skull. Och det här kan man då kalla för en antropocentrisk världsbild. Den här eh, synen på världen var också... Det, det finns någonting som förskjuter själva, själva den här synen på människan som i centrum. För det finns också ytterligare någonting i den här traditionella världsbilden och det är ju förstås livet efter detta. Alltså, det centrala är egentligen inte livet på jorden utan det centrala är vad händer efter livet på jorden. Det så som liksom livet på jorden uppfattas, jordelivet, är att det är en förberedelse för eftervärlden. Det du gör under jordelivet, det kommer att påverka var du hamnar efteråt. Och här har vi den traditionella kristna uppfattningen om att ja, efter döden då kan du komma till himlen om du har varit snäll under jordelivet. Eller så kan du hamna i helvetet om du har varit elak. Det här innebär ju då att egentligen så är hela jordlivet en förberedelse för ja, vad som kommer efter. Och egentligen så är ju då den här evigheten efter livet. Den är mycket längre och därmed mycket viktigare i sig än livet på jorden. Så i det här finns en tanke att se till att vara snäll och följa reglerna som religionen sätter upp under livet på jorden. Och det är egentligen ganska kort tid av din existens. För då kommer du att belönas efter livet på jorden. Och I det här traditionella tänkandet så finns också då att det här är ett sätt att förstå världen som inte ska ifrågasättas. En människa som ifrågasatte de här tankarna kunde uppfattas som en kättare. Och kätteri är alltså brott mot den kristna läran, avvikelser från den sanna tron och från de gudomliga sanningarna. Och ville det se illa om man så att säga framhärdade i att ifrågasätta de här uppfattningarna, då kunde man bli straffad för det. Men det här är alltså i stora drag den traditionella synen på världen som härskar i Europa under medeltiden. Men även lång tid efteråt. Man kan alltid diskutera då när medeltiden upphör. Men ofta brukar historiker prata om ja, andra hälften av 1400-talet eller som senaste början av 1500-talet. Lite beroende på. Och det som man brukar ta, ja det finns flera olika skäl som man kan ta som skäl för att Medeltiden upphör men några av dem är just att det börjar uppkomma motströmmar mot det här traditionella tänkandet. Där brukar man prata om renässans och reformation. Och det här förknippas framförallt med 1500-talet. Renässansen är någonting som egentligen uppkommer tidigare i vissa delar av Europa. I Italien skulle man kunna tala om renässans redan i slutet av 1300-talet. Men för enkelhets skull så säger jag här huvudfokus är 1500-talet. Och vad är de här eh, rörelserna då? Ja, reformationen, det handlar om att ett antal människor eh, börjar ifrågasätta den traditionella katolska kyrkans syn på vad kristendomen ska vara. Och den mest kända motståndaren mot katolska kyrkan vid den här tiden är mannen på bilden överst här, Martin Luther, tysk munk som började protestera mot kyrkans maktställning. Och och blir framgångsrik, får ganska många med sig. Det här leder till att kyrkan i Väst och Centraleuropa splittras. Den katolska kyrkan finns kvar och reformeras så småningom. Även om den också håller fast vid flera gamla värderingar. Men många länder avviker från den katolska läran och blir då Protestanter brukar man prata om. Eller reformerta, sådana som på olika sätt protesterar mot katolska kyrkan eller reformerar kristendomen. Och det här leder till en massa splittringar och konflikter i Europa. Någonting som som är som kännetecknar de här protestantiska rörelserna är just Luther betonande av att det, eh, det viktigaste är inte att följa alla dessa lagar och regler. Han skiljer ganska hårt på, ja, eh, vad har egentligen Gud sagt och vad har människor sagt? Och lägger ganska stort ans ansvar på individen och säger att, ja, du Gud kommer att döma dig, så du måste kunna försvara varför du har gjort som du har gjort när du väl ställs inför Gud och ska dömas till himmel eller helvete. Då duger det inte med att säga, ja men det var vad alla andra gjorde. Utan du måste ha ett, ja du måste veta varför du har betett, betett dig som du har gjort. På sätt och vis så är det här ett ganska, liksom, det ställer ganska höga krav på individen. Och på så sätt kan man säga att i vissa avseenden så är då den katolska kyrkan under den här tiden lättare för en vanlig människa att förhålla sig till. Ja men gör som vi säger så kommer det att gå bra. Men det köper inte Luther utan han, han trycker på du som individ måste själv kunna avgöra det här. Och så är det du som ansvarar inför Gud. Och det är alltså en, en första gren i det som så småningom leder fram till förändring, nämligen ett starkt betonande av individen och individualism. Om än i en religiös tappning. Och det här liksom Upphöjandet av individen ser vi också i den här då kulturella rörelsen som kallas för renässansen. Renässansen innebär just att man börjar beundra originalitet bland konstnärer, och författare och uppfinnare och sådant. Som kanske avviker ibland från vad kyrkan tyckte var rätt och riktigt. Och här har vi alltså olika förstar och monarker som finansierar de här renässansuppfinnarna, renässanskonstnärerna. Delvis för att det var status och prestige i det, men också för att sådana här olika upptäckter och uppfinningar kunde hjälpa dem att få fördelar mot konkurrenter. Kopplat med hela den här rörelsen är ju en väldig massa krig mellan olika kungariken. Frankrike mot England, Sverige mot Danmark och så vidare. Och så vidare. Här har vi en karta över religionerna i Europa i mitten av 1500-talet. Bara för att få någon känsla för hur det är. Hänger ihop och vi ska inte gå in på djupet i detta men bara så att man får en översiktlig känsla. De grönfärgade områdena här, alltså Frankrike, Spanien, Italien, Polen är då sådana som i stort förblir katolska. De röda, orangea och lila områdena, det är då områden där olika former av protestantism sprider sig och blir dominerande. Och så kan man ju också lägga märke till då att i östra Europa där fortsätter den ortodoxa kristendomen att vara dominerande, den påverkas inte så mycket av den här reformationen. Och på samma sätt är det förstås med islam som då finns i sydöst. In i Europa kommer islam väldigt mycket över den här tiden från det nuvarande Turkiet eller det Osmanska riket som tar över områden i sydöstra Europa. Och naturligtvis påverkas inte islam heller direkt så mycket av de här protestantiska idéerna. Men så att vi har lite koll på ungefär vilka områden som är vad. Det är bra att ha. De här två parallella rörelserna då, reformationen och renässansen. De innebär ett upphöjande av individens tänkande och individens uppfinningsförmåga och kreativitet. Det möjliggör på Legitimerar en massa sådana här upptäckter och uppfinningar. Och här ska vi förstås fokusera på vetenskapliga upptäckter. Och här kommer då några centrala naturvetenskapliga upptäckter. När man börjar tillåta människor att fundera fritt och inte vara låsta till ett visst sätt att tänka. Då börjar man fundera på andra sätt runt verkligheten och världen. Och här ska vi bara ta några centrala. Det som brukar lyftas upp som liksom centralt i utvidgandet av det naturvetenskapliga tänkandet är några olika ja, man kan diskutera om man ska kalla dem vetenskapsmän, protovetenskapsmän skulle man kunna säga för vetenskapen som sådan är inte formerad. Men i alla fall. Vi har först har vi på 1500-talet har vi Copernicus, polsk munk faktiskt, som, som resonerade en hel del om hur universum egentligen fungerade. Och han lägger fram den så kallade heliocentriska världsbilden Den ser vi på bilden här Det är tanken att jorden inte är i centrum för universum Utan det Copernicus gör är att han sätter solen i centrum av universum Och alla planeter kretsar då runt solen Och det här visar sig gå hem så småningom och hos en massa astronomer, Sådana som sysslar med att fundera över hur universum fungerar därför att det här, gör, det här förenklar en massa saker. Det verkar stämma överens med en massa observationer. Och den här teorin som Copernicus la fram då på 1500-talet den bekräftas slutligen av en annan känd vetenskapsman vid den här tiden, den italienske vetenskapsmannen Galilei som på 1600-talet, 1632, bekräftar Kopernikus teori genom observationer. Alltså Kopernikus bara tänkte och funderade på hur ska saker och ting egentligen hänga ihop. Det Galilei gör är att han tittar på Copernicus idéer och så funderar han på kan det vara på det sättet? Jag försöker observera hur stjärnor och planeter rör sig för att se vad verkar rimligt. Och då får han en massa observationer som gör att han kan säga att den här gamla världsbilden den stämmer faktiskt inte utan det är Copernicus världsbild som stämmer. Och det här då att fa använda faktiska observationer från verkligheten. Det brukar man ju kalla för att använda empiri. Alltså sådant man har faktiskt observerat. Eh, en tredje som är viktig för i det här det är den engelska vetenskapsmannen Newton. Som i slutet av 1600-talet börjar eh, ta sådana här observationer ett steg djupare genom att kartlägga gravitationen, alltså tyngdlagen. Newton brukar man se som den som på allvar liksom skapar grunden för naturvetenskapen, som den ser ut idag, därför att han söker att förklara hur det är möjligt att planeterna fungerar på det sättet som Copernicus hade tänkt sig och som Galilei hade observerat. Och därigenom så, ja, man säga att han kartlägger tyngdlagen, gravitationen, som då är den första upptäckta naturkraften i modern mening. Och därmed så kan man säga att naturvetenskapen har börjat systematiseras och bli en faktiskt ja, ett ganska revolutionerande sätt att se på världen. Vi ska titta lite på vad de här konsekvens vad det här får för konsekvenser. Och här har jag punktat bara några. För det första så visar ju de här naturvetenskapliga upptäckterna att den traditionella bilden inte stämmer. Copernicus heliocentriska världsbild, den stämmer mycket bättre än geocentrisk. Om man tänker på det så stämmer ju inte heller Copernicus världsbild riktigt. Vi vet idag att Solen absolut inte i centrum av universum, den råkar vara centrum i vårt solsystem. Men det finns ju miljarder med, med andra himlakroppar som inte påverkas av solen överhuvudtaget. och så. Men i alla fall, den, den stämmer bättre än den geocentriska. Och sen... Har vi Newtons upptäckt av gravitationen. En naturlag som förklarar hur verkligheten fungerar. Och det här är verkligt revolutionerande. För det innebär att med Newtons vetenskap så kan man förklara hur världen fungerar utan att behöva anta att det är Gud som gör det. För det var egentligen det traditionella sättet att förklara saker och ting. Hur kan det komma så att solen rör sig över himlen? Om ja, men det är Gud eller en gud som får det att hända. Eh, när Newton eh, upptäcker det här med gravitationen då behövs inte längre någon gud för att förklara hur saker och ting fungerar. Eh, det här behöver inte betyda att man slutar tro på Gud bara för att man tror på Newton. Newton själv var djupt troende till exempel. Vid sidan av sina naturvetenskapliga texter så skrev han också religiösa texter. Och så. Men det är just möjligt att inte förutsätta Gud på samma sätt som tidigare. Och Det här leder i sin tur till att det blir möjligt med olika förhållningssätt till religion. Och i Europa under <hör> framförallt 1700-talet så brukar man tala om liksom tre olika förhållningssätt till religionen. Dels har vi det, det traditionella, det som ibland brukar kallas för teism, med te, teism. det är den här uppfattningen att Gud finns och Gud är liksom personlig och tillgänglig. Du kan få kontakt med Gud. Om du ber till exempel så är det möjligt att Gud hör din bön. Väldigt mycket den traditionella bilden av hur man tänker sig Gud. Men som en följd av de här naturvetenskapliga upptäckterna så blir det framförallt bland de lärda eh, ganska vanligt att man börjar eh, ha en modifierad syn på religionen. Och då brukar, Det brukar man kalla för deism, med det. då. Och det är idén att Gud finns absolut eh, och Gud har skapat världen. Men efter att Gud skapat världen då lägger han sig inte i det han har skapat. En vanlig bild av det här var urmakaren, Gud som urmakaren. Urmakaren gör klockan och sen så håller inte urmakaren på och meckar med klockan utan låter klockan gå och ticka av sig själv. Och samma idé då är att Gud har skapat världen och sen fungerar världen av sig själv. Så då behöver liksom Gud inte lägga sig i. Den här synen på Gud innebär ju att man absolut fortfarande är troende. Men Gud är liksom inte lika närvarande. I ett deistiskt synsätt så finns det ingen jättepoäng med att be till Gud till exempel. Det är inte som att Gud kommer att göra något för att du ber till Gud. För Gud lägger sig inte i världen. Sen finns också en tredje position, möjlig, här och det är det som brukar kallas för ateism. Alltså tanken att det finns ingen gud. Den är fortfarande väldigt ovanlig på 1700-talet. Det finns enstaka tänkare som framför det här, framförallt mot slutet av 1700-talet, men det anses ganska konstigt fortfarande vid den här tiden. I nutiden så är det betydligt mer utbrett med ateism, men då var det fortfarande väldigt extremt faktiskt. All den här naturvetenskapen för stor spridning. Man kan ana det lite på just det här med hur hur olika länder deltar i de här olika stegen. Det är Polen, det är Italien, det är England. Det, är liksom, det här är uppenbarligen en kommunikation över hela Europa. Och i, mot slutet av 1600-talet och början av 1700-talet så har den här naturvetenskapen blivit spridd så pass mycket bland de lärda i Europa att vi kan börja tala om grunden för den här europeiska upplysningen. Som alltså är mer en kulturell rörelse, den är filosofisk och så och bygger väldigt mycket på inspiration från naturvetenskapen. De här naturvetarna har liksom visat vad mycket människor kan åstadkomma med tankekraft och systematiska observationer och så. Så många börjar hysa väldigt stor beundran och förtroende för människans förnuft. Tänk vad bra det är om vi liksom bara låter människor tänka själva. Då kan vi komma på en massa nya saker. De som företräder upplysningen, de är ganska, de är själv lärda människor. Ganska ofta lärda män just. Men de tänker sig att det här med att få kunskap, det är väldigt, väldigt viktigt. Och därför så börjar de argumentera för att alla människor borde få den här kunskapen som eh, naturvetenskapen lyft fram. Och det är det här som man brukar kalla för upplysningen då. Att det är kunskapens ljus som ska lysa upp i mörkret och kasta bort missförstånd och sådant. Och de här upplysningstänkarna de menar att om bara människor får kunskap då kan de fatta bästa möjliga beslut på egen hand utan någon som bestämmer åt dem. Och här ser vi just förtroendet för kunskap, förtroendet för mänskligt förnuft. Bara du får alla korten på bordet, då kommer du att fatta jättebra beslut. Du behöver inte någon som bestämmer åt dig. Och det är också en särskild kunskapssyn här som är tydligt påverkad av naturvetenskapen. Att kunskap får vi inte från gamla traditioner och gamla skrifter och sådant. Utan kunskap det får vi genom empiri, alltså observation av verkligheten och också experiment där man testar olika saker i verkligheten. Det är så vi får faktisk kunskap i det här sättet att tänka. Det här får flera följder. Det får följden att det är uppenbart att kyrkan eller religionen inte längre sitter på alla svaren. De vet inte allt. Återigen behöver det inte betyda att man drar slutsatsen att religion är falsk eller något sådant. tvärtom så finns det många som menar att religionen svarar på en del frågor. Medan vetenskapen svarar på andra frågor. Vetenskapen är jättebra för att förstå hur vår värld fungerar. Men den, inte, den klarar inte riktigt av de här andliga och religiösa frågorna. Utan där kanske religionen är bättre. Kan man tänka sig. Just den här synen på att alla människor ska få kunskap. Det innebär också en viss människosyn, att man tänker sig att människor kan själva fatta beslut vad de passar för, ska arbeta med. Och här har vi ju då den äldre medeltida traditionen, det var ju att en människa skulle liksom jobba med en viss arbetsuppgift hela livet. Var du född av bondefamilj då skulle du fortsätta vara bonde, man skulle inte hålla på och sträva efter någonting annat. Och det här kommer att få stor betydelse för de här politiska revolutionerna. Upplysningstänkarna kritiserade också synen på kungen, härskaren. Som vid den här tiden, så ja, varifrån fick kungen sin makt? Jo, från Gud. Kungarna satt därför att de var tillsatta av Gud. Och Det var det som legitimerade deras makt. Det här brukar man kalla för det kungliga enväldet. Och Det här gick då att kritisera utifrån ett upplysningsperspektiv. Eh, snarare än en, en gudomligt tillsatt härskare var det många eh, upplysningstänkare som menade att ja, men en härskare ska ha sin makt av att folket vill ha den, den härskaren. Så en idé om en slags medbestämmande. Och här kommer vi in på rättighetstänkandet. Människor har rätt att bestämma vem som ska styra i ett land. Var med och påverka det. Så att om man har en riktigt dålig härskare då ska man kunna göra sig av med den och tillsätta någon annan. Och ytterst så liksom mynnar ju det här ut i en syn på att frihet är väldigt viktigt. Människor måste få bestämma själva, så långt det är möjligt i alla fall. Och det är en väldigt grundläggande frihet som upplysningstänkarna trycker på. Och det här blir ju grunden för den ideologi som brukar kallas för liberalism. Det hör man kanske i namnet att liber, liber, libera betyder frihet från början. Det finns ju på engelska i liberty och sådana saker. Och den ideologin kommer liksom att formeras under 1700-talet. Men det här sättet att tänka hänger ju också ihop med feminismen som börjar artikuleras i slutet av 1700-talet av några eh, särskilt eh, framstående upplysningstänkare. Det är alltså tanken att de här, den här synen på människan och att människan ska ha frihet och rättigheter det gäller inte bara männen. Ganska många av upplysningstänkarna när de pratar om människor eh, menade män. Men, men som sagt, i slutet av 1700-talet då är det några som börjar säga mm, det här borde väl gälla kvinnor också. Och då kan vi tala om feminismen som rörelse som börjar växa fram. Och det är det här som, det här är liksom tankeutvecklingen från naturvetenskapen som eh, man brukar kalla för upplysningen på det hela taget. Och det är hela den här tankeförändringen från 1500-talet och framåt som man då eh, brukar kalla för den naturvetenskapliga revolutionen. Med upplysningen som en konsekvens, en följd av den naturvetenskapliga revolutionen. Och det här kommer komma tillbaka i väldigt många av de så att säga, mer konkreta politiska revolutionerna. De här olika Tankegodsen. Men avslutningsvis så kan vi kanske säga något om upplysningens arv idag. För många av de tankar som bildas under upplysningen och i relation till naturvetenskapen är ju sånt som finns kvar än idag. Och här är ju förstås rättighetstänkande, den här idén att människor av naturen har rättigheter, är ju en väldigt grundläggande del av detta som är högst levande än idag. Men också vår moderna syn på att vetenskap är liksom den viktigaste källan till kunskap om verkligheten. Det hänger väldigt tydligt ihop med upplysningen och är någonting som vi än idag väldigt mycket tar som en utgångspunkt. Hela den här Synen på vetenskap, upphöjandet av vetenskap som den viktigaste källan till kunskap. Det är också det som leder fram till att forskning blir liksom ett yrke man kan syssla med. Det är någonting som händer väldigt mycket på 1800-talet. Men det är liksom en följd av den här synen. Det är vetenskaplig kunskap vi behöver. Och därmed blir forskare en professionell yrkesgrupp som följd av detta. Och naturligtvis så har naturvetenskapen fortsatt att utvecklas efter den här tiden. Och jag har redan varit inne på och nämnt det att inom astronomin så har liksom, ja, vi upptäckt att solen inte är särskilt unik utan det är en av många stjärnor i en av många galaxer i universum. Inom fysiken så har man kartlagt fler naturlagar som styr hur verkligheten fungerar. Och så har vi också biologin som kommit att studera människan som en biologisk organism bland många andra. Där man absolut kan notera att människan har en massa egenskaper och så som gör att människan är bra på att sprida sig och ta över stora områden. Men inte i sak är liksom annorlunda från andra organismer. Och alla de här fortsatta vetenskapliga upptäckterna är ju då sådant som man kan säga hjälper till att förskjuta människan från centrum av universum. I den traditionella världsbilden är människan väldigt mycket i centrum medan i den vetenskapliga världsbilden så är det inte alls givet eller självklart utan människan kanske blir ganska marginaliserad när man börjar tänka på hur stort hela universum är. Och så. Så ja, de här idéerna har en väldigt stor betydelse än idag. Tack för att du har lyssnat!